Välkomna till Millesgården och en guidad visning av utställningen Gustav Tenngren, folksagor och Disney. I år 2020 är det ju precis 100 år sedan Gustav Tenngren avreste till USA för att göra en ny karriär där som tecknare. Och det är dessutom 50 år sedan han avled 1970. Så vad kunde väl vara lämpligare än att göra en stor minnesutställning? Och denna utställning är faktiskt den mest översiktliga av Gustav Tenngrens konst hittills. Ett av huvudnumren på den här utställningen är den här målningen som heter Valborgsmässoafton och som Gustav gjorde som ett tidningsomslag. 1915 startade Ernst Bauer, lillebror till John Bauer. Han startade sitt eget bokförlag. Samma år ville Ernst Bauer ge ut en samlingsutgåva av de två böckerna som skulle heta Två sagor och ville ha ett omslag i färg av John Bauer. Men nu var John Bauer trött på att göra barnboksillustrationer. 1915 var ju också det år då han slutade att illustrera bland tomtar och troll. Och Ernst Bauer fick se sig om efter någon annan omslagstecknare. Och det blev Gustav Tenngren. Och här kan vi alltså se två böcker illustrerade av John Bauer. Begynnelsen och slutet och guldet. Och i den här boken finns alltså John Bauers egna illustrationer med, men dessutom har den ett omslag av Gustav Tenngren. Och det blev alltså Gustav Tenngrens debut i bokillustrationsbranschen. Så kom det sig att han kom in i sfären av John Bauer och blev associerad med den typen av illustration. 1914 får Gustav Tenngren ett nytt stipendium som gör att han kan börja på Valands konstskola. När han börjar så får han som lärare Axel Erdman, en traditionell målare som hade gått för Zorn och Richard Berg. Men redan 1916 så får han en ny lärare som heter Birger Simonsson som var kompis med Grünwald och Hjertén och hade varit tillsammans med de unga och studerat för Matisse i Paris. Det säger sig självt att den här kantringen i konststil får intryck även på skolan. 1914 så har Isaac Grünewald och Sigrid Hjertén en utställning på Valand. Och Gustav Tenngren tar intryck även av dem, fast han säger senare att det var lite svårsmält. Ändå så tror jag att han har påverkats i de ungas riktning. Man kan se det på de här affischerna. Speciellt den här som är för en konstnärsbal. Och det lilla porträttet här kan man tänka sig kan föreställa Isaac Grünewald som spelar fiol. Det är för övrigt från 1915. Vi ser även ett affisch för första majblomman. Det var nämligen så att Axel Erdman ville att alla hans elever skulle kunna försörja sig som konstnärer när de kom ut. Och många av Gustav Tenngrens skolkamrater på Valand blev också kommersiella tecknare. Till exempel Rudolf Petersson som senare ritade 91an Karlsson. Adolf Hallman blev en berömd illustratör. Georg Lagerstedt likaså. Oskar Jakobsson blev känd som skapare av serien Adamsson.
Och varje år så anordnar man tävlingar för affischer eller reklam. Den här affischen för första majblomman vann Gustav det året 1916 med. Och den blev så småningom tryckt och distribuerad. Men jag har aldrig lyckats hitta ett färdigt exemplar. Det här finns kvar i Valands gamla gömmor. På den här väggen ser vi ett urval av bland tomtar och troll illustrationer som Gustav har gjort. Det började 1917. Redan 1915 hade John Bauer ledsnat på att göra bland tomtar och troll eller överhuvudtaget barnboksillustrationer. Han ville bli en riktig målare istället. Och han meddelade Erik Åkerlund på Åkerlunds förlag att nu var det slut. Åkerlund blev naturligtvis förtvivlad. Den här utgåvan hade ju ibland sålt ända upp till 100 000 exemplar på ett år. Så han sökte febrilt efter en ny tecknare. Och 1917 så lät han Gustav Tenngren pröva på en saga i publikationen. Den hette Kvistvättens knyte och var en pamflett för att motverka åderlåtningen av svensk ungdom som avreste till USA. Den handlar om en flicka som packar för att följa med emigrantströmmarna till USA. På väg från gården så träffar hon på gårdens hustomte som också har packat för att ge sig iväg från gården. Och hon inser då att om tomten lämnar gården så kommer hennes föräldrar att drabbas av olycka. Hon inser då att hon kan ju inte resa helt enkelt, utan hon blir kvar på gården. Den här sagan verkade ju inte påverka Gustavs livsval i alla fall. Han emigrerade ju 1920 trots allt till USA och gjorde sig en ny karriär där. 1920 flyttar Gustav och hans nya fru Anna Petersson, syster till målarkamraten Rudolf Petersson. De flyttar till USA och de börjar med att bosätta sig i Cleveland där två av hans systrar redan bor. Men redan 1923 flyttar Gustav och Anna till New York och där han tror sig kunna göra en bättre karriär. Det visar sig också att han får stora uppdrag genom reklamannonser och han får göra en kalender till exempel som ingen mindre än Edmund Dulac och N.C. Wyeth, två stora illustratörsgestalter i USA, redan har fått göra. Och det ger Gustav en hel del renommé och bygger på hans självförtroende. Den här kalendern gavs ut av ett kolkompani som publicerade en reklamkalender varje år och den kallas för Gustav Tenngren Fairy Calendar. Den kom ut för att täcka året 1925, så han gjorde den 1924. Här nere kan vi se en skiss till kalendern, men beställaren valde att gå på det här temat där en prinsessa i skogen får symbolisera årstiderna och vi ser här också vintern som kommer runt knuten här och som sitter och väntar, och där nere tittar återigen våren upp i form av prinsessan. Det här blev en ganska bra reklamkalender för Gustav själv också och spädde på hans renommé som
aktad illustratör i New York. Han såg som en ganska farlig medtävlare bland de redan etablerade i branschen. En av Gustavs specialiteter var ju att måla unga vackra kvinnor, och det fick han väldigt mycket användning för under sina reklamkampanjer som han gjorde under 20- och 30-talet. Det här är en av de mest berömda från 1925, där en ung kvinna på en månskära visar upp sina nya silkesstrumpor. The Blue Moon Girl kallades det här motivet, och Blue Moon Silk Stockings var ett begrepp som blev välkänt. Den här kampanjen höll i sig ända fram till in på 30-talet, och den som ville kunde skicka efter en dekal med det här motivet att fästa på bilen. Det blev en tidig pin-up girl vid en tid där begreppet inte ens var uppfunnet. Det kom ju senare på 40-talet. Och här ser vi ett urval av Gustavs olika reklamkampanjer under 20- och 30-tal. Den här affischen med piratflickan som hittar en silverskatt i form av matsilver var ett återkommande motiv hos Gustav, och det blev populär och återkom under en femårsperiod minst från 1926 och framåt i olika tappningar. Gustav Tengren hade hela sitt liv en förkärlek för olika teman, och ett av dem var pirater. Det hade han inspirerats till redan när han 1915 illustrerade en piratbok som handlade om Lars Gatenhielm, Karl XII:s kapare. Och pirattemat följde honom genom livet. Den här målningen gjorde han 1921, och när han visade den i New York för en förläggare så ville man genast göra en kalender, så han fick göra 4 blad i en kalender 1926 som såldes genom en stor tidningsförsorg. Den hette New York World och gjorde Gustav väldigt berömd, speciellt som pirattecknare. Han kallades den nye Howard Pyle. Redan i Cleveland hade Gustav träffat på sin, vad som skulle komma att bli hans andra fru, Molly Fröberg. Och tillsammans reste de till New York, och 1927 så gifte de sig. Karriären i New York var lysande. Gustav jobbade typ dygnet runt och hade massor av lukrativa uppdrag, både som illustratör för barnböcker och som reklamkonstnär för stora annonskampanjer. 1929 stoppades emellertid hela det glada 20-talet med börskraschen som inträffade den hösten. Och Gustav och Molly flyttade norrut till staten New York, till en liten ort som heter Rhinebeck. Där levde de farmliv, hade ko, höns och gris och häst, och försökte övervintra så gott de kunde. Gustav hade en hel del uppdrag fortfarande för veckotidningar, och här ser vi några av de veckotidningsillustrationer som han försåg amerikanska stora tidningar med. 1935 hade de dock ledsnat på lantlivet och flyttade tillbaka till New York City. Nu var det dåliga inkomster, depressionen klängde fortfarande fast, och man måste hitta någon försörjningsmöjlighet.
inkomst på något bra sätt. Gustav funderade till och med på att flytta till Cleveland och försörja sig som porträttmålare. Men då dök det upp ett bra erbjudande västerifrån. 1936 skriver Molly Tengren hem till Sverige. Hon berättar: Gustav fick ett fantastiskt erbjudande från Walt Disney, han som gör filmen om Mickey Mouse. Han vill att Gustav kommer och arbetar för dem, och han ska jobba på alla de långfilmer och alla kortfilmer som studion producerar under det här året och 3 år framåt. Gustav och Molly tände på alla 8 och tog bilen och for tvärs över från New York till Los Angeles och installerade sig i maj 1936. Vid den här tiden hade Disney börjat planera för Snow White and the Seven Dwarfs, men hela layoutarbetet var egentligen färdigt, så Gustav hade inte mycket att säga till om i den här filmen. Desto mer anlitad blev han under kommande år, till exempel för Pinocchio, Fantasia och Bambi, och dessutom så arbetade han på flera av de kortfilmer som studion producerade vid tiden. Bland det första som Gustav Tengren fick att göra när han kom till Disney Studios 36, det var en film som hette The Old Mill, den gamla kvarnen, och som var en i en serie av så kallade Silly Symphonies, alltså korta filmer med musikalisk tema. Den här filmen berättar om hur en gammal övergiven kvarn plötsligt får liv i en höststorm och hur djurlivet där påverkas. Gustav satte igång och gjorde både storyboard och design för filmen, som sedan användes väldigt noggrant och blev på så sätt ett slags kännemärke för hur det skulle göras. Gustav var tidigt ute med att vara både art director och storyboardman, och på så sätt så har han nästan regisserat den här filmen. Han har i alla fall gett utseende åt den. Den blev så småningom Oscars nominerad och belönad. Och det är inte bara den här, utan 6 stycken filmer som blev Oscarsbelönade under den tiden som Gustav arbetade där, från 1936 till 1939. Om Gustav Tengren då inte hade särskilt mycket inflytande på Snövit och de 7 dvärgarna, så fick han det desto mera när han anlitades för att göra designen för Pinocchio 1938. Han gjorde en mängd olika målade layoutmålningar som användes som inspirationsmålningar för art directors och layouttecknare och animatörer så småningom. Och de här målningarna, de blev till och med så populära så att de stals av de andra animatörerna och tecknarna vid studion, och betingar idag höga värden. Senast någon såldes var det för $60,000. Pinocchio blev ju alltså Gustavs storverk, men trots att han inverkade i så hög grad på filmens utseende, så finns inte hans namn med på filmens sluttexter och inte heller på någon annan film som han medverkade i, utom just Snövit och de 7 dvärgarna, där han står som art director. Och det var ju lustigt nog den enda som han inte riktigt deltog i. Och till den här utställningen har vi varit så otroligt lyckliga att få låna originalmålningar av Gustav Tengren från Disneys egen studio,
Det är oerhört sällsynt att få se sådana målningar i Sverige. Det har väl knappast hänt tidigare. Och just det här Disney-materialet som jag har fått låna är unikt och gör den här utställningen till kanske den mest översiktliga Tengren-utställningen någonsin, i och med att man får se material från alla hans perioder. Så Pinocchio-målningarna som vi ser här, de är lånade från Walt Disneys Family Museum som har en stor samling av Disney-art och speciellt av Gustav Tengren som är deras egen favorit. Efter att Gustav lämnat Disney 1939 så fick han kontakt med ett stort tryckeri som hette Western Printing. De var specialiserade på massmarknadsartiklar, billighetstryck som serietidningar och spelkort och sånt. Men man hade också ett litet förlag. Man skapade barnböcker och man sålde titlarna till olika andra bokförlag som ville ge ut dem i sitt namn. 1942 så beslöt man att skapa en riktig billighetsutgåva, en billighetsbarnbok. Den billigaste hittills hade kostat 50 cent, men man spekulerade och tänkte att ökar vi bara upplagan till det dubbla så kan vi sänka till 25 cent. Man hade satsat på välkända illustratörer och gott färgtryck och en billig produktionsmetod. Men summan var i alla fall att det blev en väldigt fin liten barnbok som barn kunde få disponera och ha i sin egen barnkammare. 12 stycken böcker i serien Little Golden Books lanserade man 1942. Två av dem hade Gustav Tengren gjort och den mest berömda av dem blev The Pokey Little Puppy. Vid tusenårsskiftet år 2000 låg den först på försäljningslistan och som USA:s mest sålda barnbilderbok någonsin. Den hade sålt i 15 miljoner exemplar. På andra plats låg Lilla Pelle Kanin som bara hade sålt i 9 miljoner exemplar. Och de här Little Golden Books, de blev en stor succé och har nu tryckts i miljarder. Och The Pokey Little Puppy är en klassiker för många, många amerikanska barn och vuxna. Och den trycks fortfarande om i nya upplagor. Och här ser vi de 12 av de 13 Little Golden Books som Gustav gjorde under sin tid. Från 1942 till 1962 då han gjorde den allra sista Where is the Pokey Little Puppy? Som i någon mån var en hyllning till 20-årsjubileet av The Pokey Little Puppy, den första i serien. Många av de här hade samma tema som den första som blev så populär. Det var små gulliga djur. Vi kan se här den gulliga lilla kaninen, the lively little rabbit, the shy little kitten, the saggy baggy elephant och sånt. Och det blev otroliga miljonsäljare allihopa av de här. Men så småningom under 50-talet kom Gustav att tröttna på den här stilen och ville gärna göra folksagor igen som han var van vid från Sverige. Och han började göra Gullet och Rosenknopp, Tummelisa, Jack och Bönskälken, Den gyllene gåsen och Jätten med guldhåren som alla var nordiska folksagor. Omkring 1944 har Gustav Tengren blivit en ganska förmögen man på royaltyn av sina Little Golden Books och de andra publikationerna.
De är ute och seglar i skärgården och så ser de ett sjömansboställe på en ö som heter Southport Island. De bestämmer sig för att lägga ett bud och köper hela fastigheten. Den ligger ytterst på en udde och är väldigt svåråtkomlig, men det passar Gustav precis. Han vill ha lugn och ro när han jobbar och han vill isolera sig, för han är trött på ståhejet med gallerier och utställningar och uppmärksamhet. Man bosätter sig där och renoverar och bygger till och gör en stor ateljé åt Gustav. Men just på den här målningen så ser vi hur Molly och Gustav sitter och fryser vid en ensam kamin, den enda värmekällan som fanns i hela stora huset. Och det är under ombyggnaden av fastigheten. Här skulle de sedan bo under hela resten av 40-talet och 50-talet och 60-talet, ända fram till 1970 då Gustav avlider. Molly bor kvar ända fram till 1984 då hon avlider av en hjärntumör. En kuriositet är att när de skulle möblera den tomma fastigheten så åkte de in till Portland i Maine och gick omkring på gatorna, och då såg de i en antikaffär några föremål som såg svenska ut. Man går in och frågar och det är bara några av en mängd föremål som just har packats upp, ett dödsbo som ska säljas. Det visar sig att det fanns över 1000 nordiska eller svenska antikviteter, och Gustav köper allt sammans på ett bräde och fraktar hem och möblerar det nya huset med de här sakerna. Så småningom så testamenterar Molly hela samlingen av Dala antikviteter till Dalarnas museum, där det nu finns att se idag. 1956 hade Disneys dotter Diane Disney Miller gift sig och ville sätta bo med sin man. Hon frågade sin pappa om hon kunde få pengar till ett hus, men då sa Walt Disney att nej, få pengar får du inte, måste ju göra någonting för de här pengarna. Vad ska jag göra då? Jo, du kan väl skriva någonting. Skriv om din pappa Walt Disney till exempel. Och Diane tog itu med det, och det var väl en spökskrivare egentligen som skrev åt henne. Men det blev en bok, My Dad Walt Disney, som kom ut 1956. Och det året ville alltså Saturday Evening Post, den legendariska veckotidningen, publicera den här boken i delar. Och för det enda målet så behövde man ett omslag. Och AD:n undrade hur han skulle få till det. Men så kom han på att Gustav Tengren hade ju arbetat hos Walt Disney. Så han tog kontakt med Gustav, egentligen med Molly som skötte alla Gustavs affärer, och föreslog att han skulle göra ett omslag med, som var ett porträtt av Walt Disney. Det gjorde Gustav, och resultatet blev den här målningen som senare blev det här välkända omslaget. Den här målningen kom sedan att gå lite underliga vägar. Saturday Evening Post ville att den skulle skänkas till Disney, men det hände inte, utan den kom på avvägar, och först på slutet av 90-talet köptes den av Diane Disney Miller och ingår nu i Walt Disney Family Museum, som Diane Disney Miller initierade och lät bygga till sin pappas minne. Gustav Tengren hade inte alltid lycka med sina projekt, men han planerade ju, var mycket företagsam och föreslog ofta egna stora projekt till bokförlaget
där han jobbade. Här ser vi tre stycken illustrationer till verk som inte blev realiserade. Längst till höger här är en saga ur en sagosamling som skulle heta The Gustav Tengren Fairy Tale Book. Och den skapade han mot slutet av sitt liv under 60-talet utan att den fanns någon beställning på den, men bara för att den skulle kunna bli Mollys livförsäkring och bli utgiven efter att han hade dött, och då skulle Molly tjäna pengar på den. Tyvärr blev den aldrig utgiven. Den finns en hel mängd målningar och skisser till den, men ingen har gett ut den hittills. Ett annat projekt som han var engagerad i var The Myths and Legends, Gustav Tengrens Myths and Legends, som handlade om gamla antika sägner. Här ser vi Diana och vi ser Pandoras ask till exempel. Just den här publikationen fick Martin och Alice Provensen ge ut istället i en helt annan tappning. Så det var bortkastat. Mot slutet av sitt liv blev Gustav Tengren mer och mer inåtvänd och grubblande. Han hade fått reda på att han hade en tumör i vänstra lungan, och det var väl antagligen en följd av hans livslånga rökande. Det finns ju nästan inte ett fotografi där han inte står med en cigarett i nypan. Han började också ägna sig åt morbida fantasier, och den här målningen som är här, den är inspirerad av en bok han läste av Rachel Carson som heter Tyst vår, som kom under 60-talet och blev en ögonöppnare och en tidig miljödebattbok. Rachel Carson bodde faktiskt granne med Gustav Tengren på Southport Island, och ville till och med köpa mark av honom för att freda den, fridlysa den. Men det fick hon inte. Han ville inte ha med grannar att göra överhuvudtaget, och om man ville ha en bok signerad fick man lämna den nere på bryggan och sen komma och hämta den när det var klart. Och vi kan ju se även på det här självporträttet att han ser ju inte munter ut. Han var ju oftast bister, men mot slutet av sitt liv så blev han ganska han isolerade sig och blev ganska dyster och grubblande. 1970 så avled han alltså i följden av en cancertumör i vänster lunga, och Molly överlevde honom ända tills 1984 då hon dog av en cancertumör i hjärnan. Hon testamenterade alla Gustavs konstverk till universitetet i Minnesota som ligger i Minneapolis. Och det fördelades då mellan två stora samlingar. Alla hans barnboksillustrationer gick till Curlan Collection, och allt hans andra måleri och teckningar förvaras nu i Wiseman Art Museum i Minneapolis. Och det är de två institutionerna som vi har fått äran att få låna de här samlingarna av. Och för det tackar vi så mycket.